Jag måste säga att jag är väldigt imponerad. Ute i denna publik så sitter faktiskt en lite mindre medborgare också. Ett barn som har, två barn tror jag till och med, som har lyssnat fantastiskt fint på de här sångerna som ibland måste verka lite konstiga när man är liten. Men jag tänkte att jag skulle sjunga en barnvisa här. Fast den handlar faktiskt också om kärlek. Den handlar om en hund som blev förälskad. Den här hunden var väldigt blyg. Hans namn var Göte. Som hundar heter det, men det hette den här hunden i alla fall. Och Göte hade blivit förälskad i en hundflicka, en tik, men han vågade inte förklara henne sin kärlek. Och då tänkte han att då kan jag sjunga för henne istället. För det man inte vågar säga, det brukar man ibland våga sjunga när det gäller kärlek. Och Göte hade svårt att komma på han skulle dra för låt. Det finns inte så många sånger på hundspråket. Men en kväll när han slumrade framför tvn så vaknade han med att det var en tjock farbror som sjöng på tv. Han var operasångare, han hette Pavarotti. Och han sjöng såhär, Rosole mio. Och Göte tyckte det var fantastiskt vackert. Så han lärde sig den sången på hundspråket. Och en vinterkväll så smög han sig iväg till den älskades fönster. Och satte sig för att sjunga för henne. Och ni får ni gärna sjunga med som hundar i refrängen. Det var en hund som hette Göte. Han älskade en tik i smyg. Han ville lära stämma möte med henne, men han var så blyg. En vinternatt när han var vaken, då smög han bort till hennes hus. Sen satte han sig ner på baken och sjöng en sång i månens ljus. Bra. Och du är kär.